Jätteroligt att vara här. Mitt namn är Magdalena Streifert. Jag är riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Kommer från Halmstad i Halland, inte så långt härifrån. Sitter i socialförsäkringsutskottet och är en av två som ansvarar just för flykting- och asylpolitiken. Och när vi förlorade valet 2006 så var det faktiskt så att vi startade faktiskt ett rådslagsarbete där människor fick prata och diskutera om vad är det för någonting vi behöver ompröva i vår politik. Och jag är glad att kunna säga att flykting- och asylpolitiken var en av de områdena som vi faktiskt har förändrat och omprövat en del av vår politik. Precis som många andra kommer säga idag, jag tror att alla kommer vara överens om att vi ska ha en human och en rättssäker, vissa använder generös, jag tycker inte att vi ska göra det kanske, men en asyl- och flyktingpolitik i Sverige. Alla människor är lika mycket värda, alla ska ha möjlighet att resa och söka asyl, att få ett bra bemötande. Men de här fina orden måste också någon gång också bli handling. Och vi ser under de här 4 åren så har det blivit svårare att ta sig till Europa och söka asyl. Det blir svårare att komma till Sverige och få stanna. Vi har en ny instans- och processordning som vi kanske var överens om i början att den skulle införas 2006. Men vi ser problem med den i verkligheten. Exempelvis begreppet inre väpnad konflikt eller svåra motsättningar har blivit mycket mer striktare nu än tidigare. Och det gör att man skickar hem människor till krigets Afghanistan och krigets Irak. Något som egentligen inte var meningen när vi lagstiftare faktiskt fattade detta beslut. Och vi socialdemokrater tillsammans med Vänsterpartiet och Miljöpartiet lyfte också denna fråga i utskottet. Där vi ville bredda det här begreppet och göra det möjligt för fler att få stanna istället för att skicka tillbaka till krigets fasor. Men det fick vi nej från den borgerliga majoriteten. Ett annat begrepp, synnerligen ömmande omständigheter. Möjligheten att få stanna där är väldigt, väldigt svår. Det skulle egentligen ersätta humanitära skäl. Människor som har svåra sjukdomstillstånd som skulle kunna få stanna tack vare humanitära skäl har inte fått göra det med synnerligen ömmande omständigheter. Apatiska barn är ett annat exempel. Och det har gjort också att vi är fler som skickas tillbaka i ett riktigt dåligt skick. Och jag skäms faktiskt att vi i Sverige gör detta. Och det är också ett begrepp som vi måste bredda så till så att fler får möjlighet att stanna i Sverige. Om man är apatisk eller om man har ett sånt sjukdomstillstånd så man inte kan få hjälp med det i hemlandet. Barnperspektivet är ett annat del. Det kan gå in också i synnerligen ömmande omständigheter. Men för barnets bästa måste vara grundläggande också när det gäller asyl- och flyktingpolitiken. Sverige har skrivit under barnkonventionen och det handlar också om att vi måste följa den. Och därför måste barnets bästa tydliggöras mycket mer när det gäller också flykting- och asylpolitiken. Och barnets bästa måste komma i första hand. En annan fråga som också är oerhört viktigt, det är klart att det är viktigt att vi ska ha en rättssäker och en human asylprövning. Människor som kommer hit ska få ett bra bemötande. De som söker asyl ska inte behöva vänta under längre perioder innan de får ett beslut, ett slutgiltigt beslut. Och det har blivit också så att det går mycket snabbare idag när du kommer hit, söker asyl och får ditt beslut. Ibland kanske till och med det går för fort, där rättssäkerheten sätts ur spel. För när vi ser just barnens asylskäl eller kvinnors asylskäl eller människor som kommer hit och är homosexuella så tar det tid att faktiskt våga berätta om detta. Traumatiska upplevelser. Man kanske har en manlig handläggare eller en manlig tolk som gör att man inte riktigt vågar berätta om de här sakerna. Och då är det viktigt att det inte tar en vecka till beslutet kommer. Utan att man får ett bra ombud, att man får handläggare som har ett bra bemötande och som har en utbildning. Som vet vilka frågor man kan ställa. För att man ser till så att de skälen också blir prövade. Och här är det också viktigt att vi har faktiskt i lagstiftningen så står det att du kan få flyktingstatus om du förföljs på grund av ditt kön eller sexuell läggning. Men vi ser att rapporter på att det inte riktigt sker så i verkligheten.
Och det är viktigt att göra en utvärdering om hur det fungerar och förbättras till så att människor också får stanna och flyktingstatus om man förföljs på grund av sexuell läggning eller sitt kön. Ombuden måste bli också bättre. Vi ser också att det finns de ombud som inte sköter sitt jobb. Och det är klart att det är livsavgörande för de människor som kommer hit och söker asyl. Och det måste bli lättare att plocka bort de som inte sköter sitt arbete. Samma sak med de tolkar som finns. Det finns tyvärr inte tillräckligt med tolkar. Och ibland så är de inte tillräckligt kvalificerade. Vi måste göra en satsning på att se till så att de människor som kommer hit och får sin sak prövad får det på ett rätt sätt så att översättningen blir rätt när man fattar beslutet. Det är några av de frågorna som skiljer oss från den borgerliga moderatledda regeringen. Vi har tillsammans, vi kommer diskutera de här frågorna i riksdagen, parlamentet den 21 april. Tillsammans med Miljöpartiet och Vänsterpartiet har vi en rad gemensamma reservationer utifrån det som jag nu har tagit upp. Och vi kommer också ha en gemensam plattform inför valet nu den 19 september där jag hoppas många går och röstar. Ett annat förslag jag ska avsluta med det är försörjningskravet som kom upp här tidigare. Ett förslag som har diskuterats och beslutats i riksdagen bara för några veckor sedan. Det är så att man från den moderatledda regeringen nu har tagit beslut om att för vissa personer som finns ett, som är här och har fått uppehållstillstånd men kanske inte flyktingstatus, så är det så att du måste ha försörjningskrav, det vill säga tjäna ett visst antal pengar eller bo en viss bostad med ett visst antal kvadratmeter för att du ska kunna ta hit den du älskar eller dina barn. Jag tycker det är helt fel signal. Det säger egentligen, jag tror inte att om de är separerade, människor är separerade från dem de älskar, så kommer helt plötsligt få ett jobb och en bostad till dem. Jag tror att när det handlar om integration så handlar det om istället att vi ska skapa fler arbeten. Vi måste stärka diskrimineringsarbetet och straffa de som diskriminerar hårdare. Det handlar om att vi måste bygga fler bostäder. Istället för att sänka skatter för de som redan har måste vi satsa mer pengar i välfärden. På så vis så tror jag att det blir lättare för människor att komma i arbete. Vi måste förbättra svenskundervisningen. Se till så fler lär sig svenska och kommer i arbete. Jag tycker det är otäckt när vi säger att det finns vissa personer som kanske är lata och utnyttjar systemet. Så vi ser till så att de separeras från dem de älskar. För då får de en bostad och ett jobb. Det tror inte jag är en bra integrationspolitik. Men det finns mycket som skiljer oss åt. Vi kommer komma in på det. Men jag tycker att det är viktigt att Sverige får också i den europeiska unionen står för en human och rättssäker asyl- och flyktingpolitik. Att vi står upp för människors lika värde. Vi ska göra det i Europa och vi ska göra det i Sverige. Och de här fina orden måste också bli handling. Tack så mycket.